En liten grabb i kortbyxor framför en väldig oljemålning. Det var så som jag drabbades av historien. Det här var en julidag, en varm julidag. Och jag var 9 år, medsläpad av mina föräldrar till Läckö slott i Västergötland för en kulturupplevelse. Och där på en av de vitkalkade stenväggarna så hängde den. Münchhofens dubbelporträtt av rikskansler Magnus Gabriel de la Gardie och Maria Eufrosyne, hans hustru, som också var syster till Karl den 10 Gustav. Den här målningen är från hösten 1653 och på många sätt alldeles fantastisk i sin bildkomposition. Men det som framförallt fascinerade mig, det var symboliken i porträttet som guiden berättade om. Åskmolnet bakom Magnus Gabriels huvud som visar att han är en stor krigare på slagfältet. Den lilla hunden vid Maria Eufrosynes fötter som symboliserar parets äktenskapliga harmoni och trohet mot varandra. Bönskälken som hon har i sin hand som visar att hon är gravid, så också akleiorna i krukan bakom henne. Och så naturligtvis det tydligaste tecknet, att Magnus Gabriel står med ena foten lite på trappsteget under Maria Eufrosyne, genom att på så vis visa att han inte är av samma rang som hon är. Han är bara greve, hon är av furste släkt. Münchhofens tavla fick mig att inse att det finns spännande äventyr att utforska i historien. Det finns människor, symboler, tankar och idéer som jag inte fullt kan förstå om jag inte lär mig mer om deras historiska sammanhang. Och idag, drygt 30 år senare, så är just det här porträttet av Magnus Gabriel och Maria Eufrosyne en ganska bra bild på hur jag jobbar som historiker och vad jag har jobbat med som historiker. Just relationen mellan man och kvinna, manligt och kvinnligt, präglar nämligen min forskning och har också präglat mitt sätt att se på historien.